Va? Quindi credo di not ben. Io. Tom, sei firmato. Stai proprio anche da una panchina. Yep. Trot velde tigas. Mi sono confusa. Ja. Jag tror det. Kolla maten lite så ska jag bara springa iväg. Nej, jag hade telefonen. Det är bra. Jag trodde jag hade glömt det. Ja, det kan man.